Hej och välkomna till en ny vlogg. Och idag mina damer och herrar så ska jag ställa några, eller ska jag svara på några frågor. Och den första är då, den första frågan är, har jag någon tjej? Ja, komplicerat. Komplicerat om jag har en tjej eller så. Jag kan både svara ja och nej på den frågan. Det är så att... ja. Mitt emellan får det vara på den frågan. Fråga nummer två. Den lyder... Vad tycker du om Mello och vem ska vinna Eurovision? Det är såklart inte Sverige detta år. Alltså år 2024 ska inte vara Sverige. Det kvittar vem som vinner nu på lördag och tar hem hela det vår svenska deltävling. Och ska representera Sverige i Malmö i maj. Alltså det spelar ingen roll vem som vi tar ut. För vi kommer inte vinna. För vi ska inte vinna. För det kommer att kosta Sverige en hel del i detta Eurovision-dramat. Eller inte drama, men Eurovision-cirkus. Mello, vad man nu kallar det för. Så att det är lite så. Det är lite så. Sådär. Fråga nummer tre lyder. Vad tycker du om sommaren? Ja, jag tycker om... Ja, om ni har sett på mina andra videos så tycker jag om solen. Och har vi någon sol idag? Nej, vi har ingen sol idag alls. Vi har absolut ingen sol. Så jag tycker om sommaren och det kan bli lite varmare nu tycker jag. Det känns som det. Nu har vi haft lite kallt och vi har haft mycket kallt. Det har varit många snöstormar och många stormar. Och många regnperioder och sånt. Så att nu så kan vi få lite bättre väder. Okej, fråga nummer fyra lyder. Fyra. Vad gillar du att äta? Jag gillar faktiskt att äta spaghetti med köttfärssås. Det är faktiskt min favorit. Spaghetti med köttfärssås. Nummer fem. Fråga nummer fem. Vad gillar du inte att äta? Alltså jag hatar svamp. Vem gillar svamp? De personerna är inte friska. Alltså förlåt mig för att jag säger det, men vissa tycker om svamp och vissa tycker inte om svamp. Det är lite blandade känslor för det. Svamp, nej. Det är inte friska det människor. Eller förlåt. Ja. Jo, de är friska, men jag gillar absolut inte svamp. Det får stå för mig då. Fråga nummer sex lyder. Vad tycker du om det dramat mellan Kripp och Linnea? Alltså så här tänker jag då. Alltså ja, det har varit ett helt 2024 detta året. Alltså det började i december, den 29 december med häktningen, att han krippade och Jukkes bror, alltså liksom blev häktad och så. Och sen så flyr han ju till Barcelona och den biten och ja, och allt möjligt. Men alltså vad jag tycker om hela det dramat som vi har haft på YouTube. Och det är en stor snackis mellan Krippa och Linnea nu. För att, ja. Vad jag tycker om. Nej, men jag tycker speciellt alltså att det är... Om vi nu, ingen vet ju om det har varit en lögn alltihopa eller om det är sanning. Men om det är en lögn så tycker jag inte att man ljuger om en sån sak. Att man går ut för hela svenska folket och säger så här har hänt och det här har hänt. Men jag dömer ingen av dem.
Så att vi kan bara gå vidare. Och ni som hatar på dem, alltså ni kan faktiskt sluta med det. Alltså, Krippa och Linnea, alltså, de, Krippa är en stor YouTubers. Och, eller, inte stor, men lagom YouTubers. Och han gör videos, ja, det gör han. Men, ja, om ni ska hata på det, om ni ska hata på honom, så kan ni bara spola bort han. Titta inte på han ens. Bara spola bort han. Spola. Flyg iväg. Gör vad som helst. Ni behöver inte sitta och skriva en massa hat och sånt igen. För det kommer inte att hjälpa ett dugg. Jag lovar. Och om ni hatas, så, som till exempel Jocke eller Bianca eller de stora influenserna. Alltså, hat betyder ingenting. Ni är så... Vet ni varför? För att man sprider hat från en. För att man... är avundsjuk på något sätt. Så det är därför man skriver en hatkommentar. För att man är avundsjuk på den YouTubern som har lite extra cash eller så. Så att... Ja, och fråga nummer 7. Vad tycker du om YouTubers? Ja, jag tycker faktiskt om YouTubers. Tycker faktiskt om Jocke och Jonna tittar jag på ganska mycket. När de släpper videos och sådär och vloggar och hela biten. Och sen så tycker jag... Therese Lindgren, hon är också en YouTuber. Och Ben Mittgus, han var rolig när han poänkade den tiden, när han poänkade sin mor. Alltså, det är hela. Ja. Och fråga nummer 8 lyder. Snusar du? Svaret är... Ja, det gör jag. Jag gör det. Och grejen är... Att snus, det är inte bra. Men vad gör jag? Jag snusar ändå. Så är det. Och fråga nummer 9. Har du körkort? Nej, jag har inte körkort. Svaret är nej. Men jag vill ta körkort. Jag vill plugga. Jag vill läsa teori. Men teori, det, alltså det är spökar. Men körningen, den går faktiskt bra och utmärkt. Så är det. Men det är sagan. Och där kör en bil där borta. En röd bil. Ser ni den? Ja. Så, bara för att vi pratade en bil så kom den bil. Det lät ju. Det var ju extremt roligt. Och nu är den här ute. Så nej, jag kan inte zooma in. Nej. Okej. Och fråga nummer 10. Var vill du bo? Ja, jag vill bo i Sverige, men det hade varit skönt att resa utomlands nu faktiskt ett tag. Bara slippa allting, bara åka. Åka till ett land där det är varmt. Spanien hade funkat. Spaniola, gracias, hola, oh, video, xing chong. Eller så kan man åka till Kina och där pratar de ni ha, xing chong, du di. Typ så. Xing chong. Ja, jag skulle vilja besöka Kina. Peking är huvudstaden ju. Alla som känner till Peking är huvudstaden i Kina. Och äta lite sushi. Ja, det gillar jag inte. Ja. Det är starkt. Men kanske, jag har ätit sushi, ja, många gånger. Men kanske inte en höjdare. Det är typ som svamp där vi vagnar i den höjdaren. Men annars tycker jag att... Ni har hört på denna video. Men kommentera om ni gillade denna video. Så kommer jag, alltså jag kommer att göra fler videos framöver. Det lovar jag. För att jag älskar YouTube. Älskar att lägga ut grejer och sånt och visa. Vad man nu gör på YouTube. Men annars så fortsätt likea, tumma upp. Om ni gillar denna. Och skriv gärna vad ni tycker om denna videon. Och skriv gärna vad ni tycker om de andra videorna som jag tar och lägger upp. Videos. Skriv gärna vad ni tycker om dem. För det är en komplimang. För då kan jag visa annat. Tills vi hörs i nästa vlogg. Hej.
Ja, men